Tjena och välkomna till någon värld. Jag vet inte vad det är. Jo, det vet jag faktiskt. Det är en moddad värld. Och vad är det där? Ska vi... fick vi saker av honom. Men i alla fall, vi kör en serie här. Eller ett modpack som heter Modsauce. Och det är kvicksand. Vill jag ha lite bara. Ska jag göra en sak? Options, video settings. Ändra lite grafikinställningar. Jag har inte spelat där själv, men jag har sett andra som har gjort det. Och jag blev suktad. Vad kan vi göra här? Och det såg kul ut. Det är ganska mycket mods här som ni kanske ser. Där, vänta. Flux. Igniter. Sätter eld på saker. En bow. Ganska mycket olika saker. Ja, det är du igen. En sån där. Vi behöver mat. Förlåt. Vi behövde offra ditt lilla liv. Och nej. Det är typ som cobweb. Vi vill ha Shaggy Kills i alla fall. Det är i 1.10. Så ja. Vanlig kaktus kan vara bra att ha också. Vad är det här? Där vi hugger in saltor. Jag kan inte hugga det. Dock. Där borta har vi någonting. Vad fick vi? Cactus fruit. Kan vi äta den? Ja. Det funkar för mig. Jag måste sänka till 8 chans. Men jag ser någonting där borta. Jag blir lite sugen på att utforska. Vad är det här? Någonting vet jag att det är. Grave plate. Lite flesh och sånt. Oh, vad är det där? De här var bra. Får göra något med dem senare. Någon farm eller så. Är det något speciellt där? Det återstår att se. Nej. Och det var inte wood, synd. För då hade jag lätt tagit det. Så att vi hade kunnat göra lite tools och sånt. Va? Bara så nu så kör jag single player där, inte någon annan player. Någon annan player, så det kan ni se. Tror jag. Jag vill inte att sakerna sjunker ner. Där. Så det var bra. Att vi fick det där svärdet. Sånt visste jag faktiskt inte om. Eller det visste jag faktiskt inte om. Det är en till saltor, yes. Det här Ars Magica, eller Magic, tror jag. Det är lite olika, eller ganska många olika mobs. Och här inne finns en massa saker. Aj, jag kommer dö. Vi flyr. Och vad är det här? En staty. Äsch. Vågar vi? Vi fick inte, alltså vi hade tagit honom. Är det en till sån här? Men det här modpacket handlar inte... Ja, det ser ut att vara en
Så. Nej, vänta. Kvicksand. Dö. Och vi kan nå den här. Vad står det? Lekbotania. Någonting annat. Något nytt. Jag visste inte att det fanns sånt. Vad är det där? Det är väldigt mycket nytt för mig. Ja. För er också förhoppningsvis. Att det inte bara att ni redan har sett allt sånt där. Cross. Ett kors. Vi får ben och sånt från dem. Så cactus fruit. Okej. En liten lägspike. Det var en sån där till vi såg förut. Kan man få de här? Mat. Pork shop. Och träd. Vad är det där? Typ en själ. Vad är det? Ja. Wickham Blue. Ja. Men vi springer lite till tycker jag. Ett träd. Det här känns ju bra. Nej, det var inte till där borta. Det här känns svårt. Vad är det där? Coconut. Kokosnöt. Kan vi få någon säpling, tror vi. Så. Där borta så hoppas jag ni såg det också. Det var någonting annat. Hoppas hela trädet faller. Ja, hela trädet föll. Mystical brown flower. Vi tar den. Fall i fall. Den där. Random things. Bra namn. Känner jag. Men ingen säpling heller. Vad är det här då? Vad onödigt. Och vi måste ju säga 3. Men den här chanken sprang jag igenom förut. Eller precis. Och jag sätter... Nej. We are trapped here. Den buggar ut. Jag återkommer. BB. Tjena och välkomna tillbaka från... Ja, nyss. Jag väntade ut natten. Och nu är vi tillbaka. Jag ser någonting där borta. Med armor. Okej, vi kommer. Hoppas han inte skjuter eldpilar. Och vi tar ut honom, tror jag. Vad är det där? Mobskall. Ja. Kul. Ja, jag menar det är kul. Vi vill ha en stone pickaxe.
Jag tror vi vill ha en sten, vad heter det? Stenyxa också. Vi vill ha lite sten så vi bara tar lite. Så jag har också sett att jag har fått 10 prenumeranter. Tack för all er support. Nästa mål sätter vi upp till 20. Det kommer komma en special. Min data har förresten varit på lagning så jag har inte kunnat spela in något. Det är därför jag inte har gjort det. Det är det. Och vi får se vad det blir för special. Jag har inte riktigt bestämt mig ännu. Eller jag har nog eller jag har nog bestämt mig tror jag. Men jag är inte säker på om jag ska ta det. Det får ni se när det kommer. Och då hoppas jag nog att ni gillar det. Inte att det är en massa så här skit. Det här ska jag utforska. Zombiekött. Är det här det jag tror det är? Då kanske jag då blir jag nog glad. Vi har 8 sådana. Fragment av kol. Oj, det ser ut som att det är en sån, jag tror det är en dungeon. Som det jobbar sig ifrån lätt till ganska svår. Där vill jag ha kvart. Stenen vill jag ha kvar. Kom igen. Allt det här vill jag ha. Vet inte vad det är så behöver inte charge. Quartz. Här har vi något. En säng. Kol. Armor. Vänta, vad är det? Vill vi ta ut den? Där. Jag vill ha dem där. Så. Sängen. Eller. Vi hade gått in hit. På natten kunde vi ha sovit. Så att vi har så här vår spawnpoint här. En till. Cook. Behöver inte riktigt det. Vi äter upp tårtan lite. Nu är vi en liten bit på väg i alla fall. Men vi fortsätter på huvudgången. Jack-o'-lantern. Springer vi åt andra hållet. Här är nästa nedgång. Ja. Hopp. Jag har inte på mobgriefing så jag är lite rädd för att de ska spränga sån där sakerna. Spindel, bort, tack. Vad är de här? Ja. Normala drops.
ta bort den, tack. Får vi en broken spawner. Så är det någon potion här, weakness. Vad trevligt. Sticks kan vi ta. Ett till rum. Torchesarna kan vi ta. Sticksen. Benen. Och kolen. Åh! De där ögonen då. Kom. Tack. Vad tycker ni? Fabuliserad tycker jag. Vad är du? Hallå? Vet inte vad det var. En till sån där. Oh, diamond sword. Det är inte så fel. Vi kastar lite av de här. Blast protection. Jag kommer ta upp någonting av de där senare. Men den där är jag lite nyfiken på. Vi ska äta lite. Så. Moss-system. Men Hermitcraft. RPG mods. Wood pole. Vänta, vi kollar igen. Gör vi en sån då? Vad får vi för det? Okej, kan vi placera ner? Okej. Jag förstår. Jag vill cleana upp mitt inventory lite. Men det var alla de rummen. Då har vi startat så nästa floor. Men då går det ner så här och så blir det lite svårare efter ett tag. Så fortsätter det så. Vad är det där? Infinity, ja. Varför inte? Vi kan ta besväret och ta med oss den. Det där är kolblock. Skulle vilja ha några av dem. Vad är det där? Netherrack. Det var bara... Springer vidare. Diamond sword. Owning everything. Nej, men i det här modpaketet finns saker som är ännu mer OP. En diamond sword.
Och vi dog. Plus 46, 340. Ja. Så, nu är vi tillbaka här. Åh nej, nej, nej. Jag kommer dö. Vad finns i den här? Så. En pickaxe var ganska lämpligt. Mitt huvud vill jag ha tillbaka. Oj, jag dödade också en zombie på vägen hit och fick en golden bag. Kalla vad det vill, jag kallar det tur. Så, eller ska vi ha på oss vårt eget huvud? Nej, det fick vi inte ha. Så, nu måste vi organisera lite här. Bort, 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 bort. En sån där vill vi ha kvar. Bort. Bort, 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 bort. Bort, bort. Jo, de vill vi ha. Det vill vi ha. Bort. Så. Eller, nej, det vill vi inte ha. Så. Där, ja. Så fick vi några sådana. Någonting mer vi behöver. Nej! A brewing stand. Strength. Regeneration. Dark steel. Iron. Poison kan vi också ha. Det är kul att leka runt med. Och så kan vi ta brewing standet. Nej, inget här. Inget mer av värde tycker jag. Jo, läder kan vi ta. Just det, var det rummet. Ja. Vi äter lite och sen gör vi oss redo för next floor. Eller next gång. Way. Det var ganska mycket byggblocks. Trät vill jag ha. Den där kan vi ta. Tror förmodligen så att vi... ja. Vi behöver det till något mod senare. Det är bra att ha redan. Slipper man skaffa. Stil, lite kol. Nej tack. Nedwart kan vi ta. Alltså. Jag vill inte röra någonting där. Som är hotad av det där hålet. Men ta oss ner till de lägre nivåerna fort. Vänta, har inte vi någon yxa? Jo, där. Så att vi kan hugga. Nej, det var ingenting speciellt där bakom. Unbreaking. Nej. Det där vill jag dock ha. Om det finns ett uncrafting table. Uncrafting table. Maze map first. Okej, men om man får den i alla fall. Då kan man göra om något. Kan vi göra pickaxe av det här. Nej, men det får jag kolla upp till nästa avsnitt. Och då syns vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej då!